Så nu, det är väl nya tag här. Man får tänka, se möjligheterna. Här är nu studiobygget. Här är this shit. Världens dyraste lakan från Scandinavian Photo. 2,500 spänn. Skrynkligt in i helvete. Helt impossible att komma på. Sen har vi de andra utrustningen här nu. Jag har ju lite lampa och lite grejer här. Så att, ja, story continues. Next level studio is in the making in the head here. Det, jag har ju köpt en backdrop här nu. Jättedyr för 2,500 spänn. Men den måste jag ju stryka. Och då säger de så här. Du kan nog använda en steamer. En steamer. Nu har jag precis öppnat här. Steam One. Defroisseur. Vapeur. Nu jädrar. Fear. Fear the steam. Nej. Det går inte det här. Jag gick inte att få det där tyget rakt eller ostruket. Så nu har jag varit och köpt något annat jävla tyg och spikat upp här. Förlåt språket. Nej, så jag tänker så här. Det gäller ju att inte tappa motivationen, va? Om inte tappa... Det ska... gäller här nu att hänga i, va? Det ska bli... I'm gonna make it.